frigöra menstruationen. Tampongerna ska flöda. Det här är jag, nämligen. Det är ingen annan. Jag har haft lite problem med det här. Men inte längre, därför att nu ska vi piska fram ur den sista skammen här, helt enkelt. Klappa fram kan jag föredra. Våld! Vi bortser från våldet, vi bara råkar vara en piñata. Är du redo? Ja, då. Ja. Alltid. Ett, två, tre. Nu kör vi! Ja. Tack så mycket, kära publik och som deltog i detta tampongregn.